Mina damer och herrar, ni har just upplevt musikalen Åke från Åstol med text och musik av Lillebjörn Usling. Vilket fantastiskt lyckligt slut, va? Lite naivt kanske ni tycker, men det tycker ju inte vi. Alltså, men, ja, vi vet, alla tycker ju inte om lyckliga slut. Men jag tänker om Lars Norén eller Jonas Gardell hade skrivit det här. Då hade förmodligen sonen skjutit sig. Åkare tagit skilsmässa från sin fru och ingått partnerskap med läraren. Men så tycker inte vi. Vi tycker nämligen som Åke. Man ska se möjligheterna i livet istället för alla problem. Visst är det väl så? Ja. Det var nämligen precis så den gamle fine filosofen en gång sa. Det är bättre att fylla både sillnät och datanäten och hänga bägge på tork. Mina damer och herrar, ni har faktiskt upplevt musikalen Åke från Åstol. Vilket fantastiskt lyckligt slut. Härligt. Otroligt. Lite naivt kanske några tycker. Alla tycker ju inte om lyckliga slut. Den klassiska dramatiken är ju motståndare till lyckliga slut. I Hamlet från Helsingör till exempel, där dör ju alla på slutet. Och nästan alla postmoderna nyskapande verk slutar ju mörker och elände. Kanske skulle Sigvard skjutit sig istället. Kanske skulle Åke tagit ut skilsmässa från sin fru och ingått partnerskap med läraren. Det kanske skulle ha varit mycket mer up to date. Men så tycker inte vi. Vi tycker nämligen som Åke. Man ska se möjligheterna i livet istället för alla problem. Visst är det väl så? Ja. Eller som den gamle fine filosofen sa. Det är bättre att fylla både sillenät och datanät än att hänga bägge på tork. Jag heter Egon och kommer från Dyrön. Hej.